Och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Och välkomna till Influencer... Vad heter vår hashtag nu? Influencer Takeover Åland. Yay! Ja, det här är alltså Ålandsvloggen. Nu när jag startar den här vloggen så är det 31 augusti. Och imorgon tar jag tillsammans med några av Finlands, eller Österbottens bloggare, tåget till Åbo för att sen fredag ta båten till Åland. Och där ska vi då ha min och Julias influencer weekend. Så, jag är inte så här svettig som jag ser ut, utan jag har bara kokosolja i ansiktet. Och jag har fått så dålig hy sen det blev, ni vet, så här jättevarmt, så att man jämt och ständigt svettas, och min hy mår inte riktigt bra av den här svetten och kombinationen av svett och makeup och sådär. Jag har försökt gå utan smink nu några dagar för att försöka få det att bli bättre, men ja, går inte speciellt bra. Men som sagt, imorgon blir det åka av till Åland. Så nu tänkte jag att jag startar den här vloggen här och nu, och så får ni se lite när jag packar också, för det brukar folk uppskatta. Så här kan jag då visa först lite vad jag har på golvet, lite nytt. Den är ny, smyckena är nya. De är nya för vi ska ju på yoga, och eftersom att jag inte har rena, fina träningskläder. Det här är liksom min nyaste. Den är några veckor gammal och den är liksom redan helt skitig och full av fläckar och luktar skit. Så jag kände att jag måste verkligen ha någonting nytt, för att jag är jättedålig på att köpa nya träningskläder. Så nu tänkte jag att ja, men nu är det ju perfekt tillfälle då att unna sig nya. Skjorta, ny, den är ny, den tror jag knappast att jag kommer kunna använda dock. Och sen ett underklädesset, så kanske man ska ta några fina bilder i underkläder. I don't know, vi får se. Vi får se. Men nu ska jag först äta. Och sen ska jag börja packa. Ska jag bara, jag tror jag börjar packa först imorgon. Från morgon. Jag tror jag ska umgås med Jona ikväll. Yes, men vi har startat den här vloggen. Nu kör vi! Åland, here we come! God morgon! Det är nu torsdag 2 augusti och jag måste faktiskt erkänna att jag är lite nervös ändå. Klockan den är 20:20. Jag valde att sova lite längre i natt till typ en 8, för att jag vet att det kanske inte blir så jättemycket sömn under den här helgen. I och med att ja, vi har ett pressat schema. Jag ser lite ofräsch ut, det är massa brun utan sol, jag har kokosolja i håret. Ja, allt möjligt. Och ska nu börja packa. Jag har mindre än 6 timmar tills, eller vad är det? Ja, typ 6 timmar tills Julia plockar upp mig. Och nu ska jag börja packa. Sen ska jag filma in en YouTube-video till söndag, tänkte jag. Alltså den videon som ni redan har sett då, när den här videon eller vloggen kommer ut. Ja, så ska jag packa, funda lite jobb, blogga, svara på mail. Ja, träna! Så jag har en hel del att stå i. Och eftersom att jag är lite så här nervös och spänd. Jag menar, det är ju ändå ingen vanlig resa för mig och Julia. Utan det är ju ändå vi som har ordnat den här. Och det är liksom en... Ja, en helt ny typ av resa som ingen har ordnat tidigare här i Svenskfinland åtminstone. Så man är ju lite så här nervös över hur det kommer att gå. Så det därför är jag lite spänd. Så jag liksom tollar runt här i lägenheten och... Jag vet inte riktigt vad jag håller på med, men nu ska jag börja packa, och när jag packar så då börjar jag alltid med att kolla igenom garderoberna. Allt som jag vill ha med mig, eller allt som jag gillar, när jag går igenom så slänger jag på sängen. Sen när jag har slängt det på sängen så går jag igenom ett till varv och ser att nej men okej, varför ska jag ta med mig det här? Och sen det som lämnar kvar efter den här rensningen, så det börjar jag plocka ihop outfits av. Och då oftast får man ihop snygga outfits som man aldrig kanske skulle ha tänkt på tidigare. Men hörni, jag var också på loppis igår och köpte det här. Ett par, jag gissar att det är någon liten tant som kanske har haft de här beige jättesnygga. Jag har dock inte testat dem för jag var så svettig när jag gick på
på loppiset igår, så jag skulle inte för det första ha fått av mig kläder jag hade på mig, och sen skulle jag inte ha fått på mig det här, och det skulle blivit så svettiga och förstörda av sololja och så vidare. Och så köpte jag den här, och jag vet inte, jag har inte provat den här heller. Det är en linneklänning, jättefin grön färg. Och jag vet inte om den kommer passa på mig, ser bra ut, kommer jag klippa av den. Men jag tänkte jag skulle testa nu så får ni se. Men alltså, hallå! Hur snygga var inte det här? Alltså, fatta att jag köpte den på loppis för 2 euro. Jag testade dem inte ens, men jag var säker på att nej, men de här sitter som ett smäck på mig. Och alltså, my god, det är ju som att de skulle vara sydda till mig. Men alltså på riktigt. Till och med klänningen sitter ju som ett smäck. Och den här kostar 2 euro. Alltså, och det är linne. Alltså, what? Nej men alltså, det här måste ju vara ett skämt på riktigt. Hur fin som helst och sitter verkligen så jäkla bra. Nej men alltså, my god, jag måste börja gå mer på loppis. Alltså, fördelen med att vara stylist, att man verkligen har koll på storlekar och kärningar och hur det ser ut. För alltså, fatta att det här passar, båda plaggen passar som klippt och skuren för mig. Alltså, det här går ju inte speciellt bra. Där är kappsäcken fortfarande tom, där ligger det kläder, här ligger det kläder, här. Och här. Här är allt som jag har nu packat upp eller ut ur garderoben och tänker, ja, men det här ska man nog kunna ha. Mm. Ja, nu ska jag ju inte då ha allt det här, men nu börjar ju det här jobbiga, eller roliga heter det ju, med att försöka sätta ihop lite outfits. Hör och häpna, men jag är faktiskt klar och dessutom i god tid. Här är min packning, alltså den här kappsäcken är så full och jag har inte riktigt allt där ännu, ska ha det här dit ännu. Men jag är klar, det är ungefär 40 minuter, 35-40 minuter tills Julia kommer och så här ser jag ut. Jag ska sätta på mig mina sandaler. Jag tänkte ännu, jag har faktiskt dock inte hunnit filma någon video. Så det tänkte jag att jag ännu skulle göra faktiskt en riktigt snabbis video, redigera ihop den och sätta upp den om Ålands resa. Men så här ser jag ut, jättegammal topp från jag tror SheInside, alltså det är ju kokhett idag. Så ja, jag vill ha så lite som möjligt på mig. Och sen det här från Esprit, ett par linnebyxor, sandaler och sen då min kära strawbag som jag känner nu väger 1,5 ton. Som tur är kommer Julia och hämta mig, så jag behöver inte gå i den här värmen till tågstationen. Det är det säkert. Hallå, hallå från tåget! Här har vi Julia! Och här har vi resten av gänget. Sitter och taggar här i tåget nu på väg mot Åbo. Och vi är svettiga jävlar som sitter här, alltså fy tusan. Och nu ska vi väl nog få lite jobb under. Vi har ju lite att planera ännu i morgondagen. Så, men nu är vi på väg i alla fall. Så jäkla kul. Framme på rummet och det var ganska stort till och med, men liksom väldigt tråkig utsikt. Vi ska se på den här utsikten här. Julia, du kan ju kika på den här fantastiska. Alltså, vad? Det är som ett fängelse. Alltså, hur känner man choklad det? Ja, shit, ja. Det är typ... Det är så att folk ska typ upp. Ja, alltså det måste vara... Är det som innina... Oj, det är någon rör här. Alltså det är typ innina byggnad, tror jag. Alltså, vad är det? Vad kyssar du direkt bara? Jag tar examen. Anmäler dig till examen. Nu ska vi fixa ihop den här sängen igen. Och sedan ska vi ha ät. Jag har fått en megafon rullning.
Ja, alltså fick ni stort? Ja, vi fick gå skitstort. Nej, skitstort, men mycket större än jag trodde. Ja, vad heter det? Vi ska nu hitta något matställe som allihopa vill ha. Luta mot typ pizza eller tacos. Jag röstar på tacos. Alltså, look at these babes! Vi saknar ju dock några. En eller två ännu. Men imorgon så kommer vi vara allihopa. Men alltså, hur fint är inte det här vattnet? Åh, vad doftar gott, hörni. Oh my god! Sminket är borta och nu är det dags att gå och lägga sig. Det är tidig väckning imorgon, men det var torsdagen, dag ett på denna resa. Vi hörs i morgon! Ja. Godnatt! God morgon! Vi är nu redo att ta oss från hotellrummet här i Åbo och ska nu ta bussen till hamnen för att ta båten till Åland. Klockan den är snart 20. Vi better hurry om vi ska hinna med bussen. Hallå, hallå! Nu är vi framme på Tallink City, eller vi har inte gått fram ännu. Eller gått på båten ännu, vi väntar än på Silje. Och sen ska vi på båten och det är fantastiskt väder här, så vi får hoppas att det är lika bra sen på Åland, Mariehamn. Alltså jag är så svettig så jag håller på att dö här på bur på den här jävla goodiebag-lådan. Så varmt, så varmt, så varmt. Här har vi gänget. Vi har varit i tax-free och shoppat lite snacks och enda jag fick med mig var en nocco. Egentligen dricker jag bara nocco inför träning, men den här julen gick ju att snåla mig här nu så att... Men vi kommer ju gå ganska mycket. Vi kommer ju gå och sen har vi inte sovit så mycket i natt heller så att det kanske är liksom... Jag behöver lite energi. Satt. Vi har också, gud vad jag är liksom, är bara... Vi har haft en liten diskussion, så här influencer-diskussion som vi har pratat om. Ja, vad har vi pratat om? Så här... Våra mål, vad vi tycker att en bra Instagram-blogg ska innehålla. Ja, allt möjligt. Det var intressant att höra. Ja, men faktiskt. Många olika synpunkter. Man lär sig jättebra av att bara diskutera med andra som är intresserade av samma. Ja. Mm. Så, men vi ska faktiskt snart av båten. Här har vi Silje. Det måste vi göra. Ja. Så vi ska snart av båten. Klockan är nu 12:55 och vi borde vara fram 12:45. Så snart är vi på Åland. I Mariehamn och ska nu hitta var bussen går ifrån så att vi slipper till vårt hotellarkipelag. Och alltså hur fint är inte med de här röda gatorna att någon längtar väldigt mycket till att få ta outfits här kan jag säga. Sorry Sandra! Det är ju riktigt utlandstjänst. Det måste vara också en tup-tup i Thailand. Ja, exakt. Vad heter det här? Röda ormen. Vi befinner oss nu på Röda ormen. Alltså en liten sån här tuk-tuk liknande grej här. Alltså så roligt. Jag är helt nöjd. Bara, alltså det här är så roligt. Här har vi hela gänget.
så skönt att inte behöva sitta en stekhet buss och bara få vara ut i luften, naturen och bli fläktad när det är så varmt. Alltså det är så varmt. Åh, oh, alltså det är så skönt. Så nice. Fläkta skönt. Fläkta skönt. Och nu är vi alltså på väg till Hotell Archipelag. Och ingen av oss har varit där tidigare, så ingen vet. Förresten vet jag inte om ni hör någonting när det blåser så här, men... Naja. Hörs senare. Är vi taggade på att se hotellrummet? Åh gud, du är så lång. Kortisen här försöker. Okej, Julia, du, jag sätter den här och du öppnar den. Okej. Jävla vete. Så. Här är vårt hotellrum. Oh, wow. Wow, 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 vilken säng. Skumpa. Nej men gud, vad fint vi har gjort. Och se på det här, vilken kul. Oh my god. Alltså, nej, wow. Alltså på riktigt. Åland, vi älskar dig redan. Ja, verkligen. Alltså, nej men alltså, wow. Alltså till och med havsutsikt, eller vad är det här? Vikutsikt, vad heter det? Hörni, jag har nog pressat schema här i Åland. Nu är vi på väg till Kastelholm. Kastelholms slott och småbyn och ska med buss. Och gästas, vilka snygga brudar vi har här nu. Ulala! Yeah. Oh, hörni, här sitter vi och svettas. Jag har satt och på det så tillfälligt bara för att det inte ska liksom... Klott ner mig. Så här ser jag ut. En gammal kjol från typ... Vad är det här? River Island kanske? Forever 21 eller något sånt. Jag köpt 2012 i London om jag minns rätt. Så ganska gammal. Men då är jag avis på lite andra. Pratar du med mig? Jag sa nyss innan jag startade kameran att Instagram och bloggen, där får ni se alla liksom ljuvliga, vackra, lyxiga bilder. Men här är det sanningen som kommer fram. Men nu börjar det kännas lite svalare när vi har startat. Vi är nu på väg till Kastelholm. Vi ska gå runt lite där vid det här Kastelholms slott. Och sen är det middag på Smakby. Yay! Som vi har längtat efter. Sponsrat av Smakbyn. Jag undrar liksom, måste man säga sån det innan? Nej. Du kan lägga där i sändningen text så det. Ja, är det beskrivningen. Ja. Nu är jag och säger, jag vill se. Nej men gud! Ja. Oj, vänta. Oh, vad snyggt. Oj, vad fin. Nu är vi framme på Kastelholm och här har vi slottet. Alltså varför får jag alltid så här lite guide-röst till jag sätter på den här jäkla kameran? You're a media train. Ja. Alla filmar. Hej där, hej där. Vlogg eller vlogg. Det var nog fint här, hörni. Ja. Vad ska jag säga då? Här står vi, hungriga och väntar på de här som står och fotar här nere. Nej, jag skojar bara. Jag är ju en fotoresa. Nej, det gör jag inte för jag är så hungrig. Här står vi hungriga och väntar. Hallå. Hej. Hi. Så är yes, hi. It's okay. Hi guys. Det är ingen engelsk vlogg, men vi är utomlands. Ja. Men hörni, jag kan ju visa hur extremt vackert det är här. Kolla. Där fotas det för fort. Oj. Alltså hörni, det är så otroligt fint här runt Kastelholm. Alltså. Wow, riktigt så här. Emil i Lönneberga eller barnen i Bullerbyn känns alltså så mysigt.
Lilla Värnet så blev det Göteborg. Och jag var 18 år så sökte jag mig till Göteborg helt enkelt. För jag ville jobba med fisk och skaldjur. Och så kom jag dit ner, men det var inte så lätt att få tag i något jobb och sådana saker där. Förrätten. Jag gjorde skottsmos med svampar och kungmansir. Mm, och champinjoner. Gott, alltså spännande. Ja. Alltså wow, hörni, vilken mat. Alltså det här doft, jag önskar att ni via den här kameran eller via YouTube-videon skulle kunna känna doften, hur gott det här doftar. Alltså det doftar så gott. Oj, alltså wow. Vissa här har abborre. Och alltså, ja nej. Det doftar så gott. Oj. Food heaven, hörni. Food heaven. Och sa jag förresten, det här är nog säkert godaste rödvinet någonsin. Jag ska fatta flaskan sen så vi vet vad tusen här vi dricker. Men oj. Ska jag vara pedisör i dialekt inte? Oj. Alltså alla här, om ni undrar vad vi håller på med nu, så alltså alla här, så nästan alla i vårt gäng, så pratar ju typ standard svenska. Ja, typ de flesta. Att det är ju egentligen bara jag som breder på med min pedasördialekt. Och sen har jag då min fina så här. Ja, ska jag bara nå? Nå, ödigt och... Nej, nu kan jag inte säga. Ja, ni kanske får se min fina röst senare under helgens gång. Men vi är nu tillbaka till Hotell Arkipelag och jag kan ju visa hur det ser ut nu då här. Alltså vi har ju inte haft, alltså vi har ju varit jättestressade, så det ser för jävligt ut. Här ligger det massa saker, där hänger det massor och där. Och så här ser den här kära sängen ut som vi snart ska... lägga oss i. Och där är massa produkter. Oj. Så där kan det se ut i verkligheten. Men ni vet, det är ju bara fina bilder ni får se på blogg och Instagram förstås. Men vi ska nu packa inför morgondagen, för att vi har ju ganska tajt schema och kommer att vara borta fram till typ en 5-6 tiden imorgon. Så vi behöver som ha med ganska mycket inför imorgon. Och vi är så mätta och nöjda. Alltså, smakbyn. Vilket ställe, alltså om ni åker, nej vet ni vad, ni ska åka till Åland och ni ska få till smakbyn. Alltså, herregud, jag fattar varför det heter smakbyn, för alltså jag har aldrig smakat så goda smaker i hela mitt liv. Alltså det var, nej, wow, det var helt suveränt. Så nu är vi nog så mätta och belåtna med lite så här ballongmage då efter att ha ätit lite till exempel icke-laktosfria produkter och lite gluten sådär, bara för att man vill ju testa på allt gott. Så det var ju trevligt det. Vad fin jag är förresten, här står det ut så här står det ut och här står det ut. En äkta influencer! Ja, nej hörni, nu stänger jag ner kameran för ikväll och så ses vi imorgon. Då kommer jag väl börja vid frukosten antar jag. Ska vi se då vad Arkipelag har för frukost. Tagga.
Så blir det sen yoga, havsvidden och spa. Godnatt.